Hej! Välkommen. Tack så mycket. Så har det äntligen blivit dags för Frida och hennes syster att gå på mötet som var syftet med Stockholmsresan. Att få några goda råd på vägen till att jobba som makeupartist. Det är lite av mitt intresse. Jag tycker det är kul att sminka mig och göra mig i ordning. Först smink. Ja. Och sen efter sminket fotografering. Och jag kommer fotografera er. Jag kommer vara så här helt. Oh my god. Jag tycker att jag känner mig finare med smink på. För att jag vet att jag vet inte. Jag tycker jag ser bättre ut då. Okej. Men du har lite mascara på nu eller? Jättelite mascara på nu. Eller så här. Gick inte att gå ut utan. Ja, vad tycker du om Stockholm då? Jag tycker det är skitkul. Och du skulle kunna tänka dig bo här? Ja, oh ja. Okay. Ska du jobba som stylist så måste du kanske flytta hit. Ja, precis. Du får gå någon sån här kurs för det. Ja, det måste du verkligen göra. Mm. Ta en helgkurs eller något. Mm. Tror du kan tjoffa upp mig? Är ni redo för foton? Jag vill antingen bli någonting inom musikbranschen eller inom stylist, någon stylistgrej. Så det är verkligen, det här är ju liksom en upplevelse och det tar med sig liksom ifall det blir någonting med stylist. I love your style, baby. Come on. Ja, håll den där, skitsnygg. Där, bra, öppna. Det var lite sex här nu. Där, bravo, håll den där. Titta där, ha? Skitsnyggt. Där, jättesnyggt. Det känns awesome. Där, bra, håll den där. Wow. Som en fjäril. Där, bra. Där, jättebra. Jättesnyggt. Sätt in mot ljuset. Ut med hakan drömmar. Där. Pausa lite nu, va? Om hon ska fortsätta med det här, då måste hon läsa Elle Magazine och Vogue Magazine. Det är egentligen allt. Och kolla på MTV. Rumpa så och in med många så lite. Det känns bra. Alltså, jag är inte van att se mig så här, för jag brukar inte sminka mig så här. Jag brukar inte se mig så här i någon vinkel eller någonting. Men det blir skitbra. Då ska vi sätta igång det här. Mm. Oj, vad stora de är. Det var skitkul att bli fotograferad. Jag har aldrig gjort det förut, så det var en upplevelse och en erfarenhet som man får ta med sig. Men det var lite nervös också samtidigt. De gjorde ett jättebra jobb, tycker jag. Ge inte upp, sa hon väl. Och sen skulle man väl starta något eget företag och slag. Sen skulle jag väl höra av mig till henne. 4, 6, 9. Helgen har varit jättekul. Jag har fått spendera jättemycket tid med min syster. Vi har inte varit så här mycket med varandra, faktiskt. Det var jättekul och man får göra saker som man inte har gjort tidigare. Nya upplevelser och erfarenheter och sånt. Det var jättekul. Det ska bli gött också att komma hem. Att få liksom, men jag vill alltså, det ska bli gött att åka hem för man får träffa sina kompisar igen och så. Men såklart jag skulle vilja åka tillbaka till Stockholm, hallå eller? Det är inte så långt heller, så det är, liksom, det är bara... Vi ska få pojkvän här i sommaren. När jag kommer tillbaka så ska jag nog gå in på Facebook. Jag ska kolla läget, men vad som har hänt och sånt. Det har inte jag gjort på länge nu.